Nej, jag har älskat bowling sedan jag började skolan och än så länge har jag inte tyckt en gubbe. En sport där man kan vara vem man vill, hur gammal man än är för att man spelar. Och du kan ju spela den på elitnivå till alltså till halvliga. Bowling är en sport som är enkel att utöva, oavsett tidigare erfarenheter. Man kan välja att bowla så ofta eller så sällan som man vill. Man kan både träna och tävla i lag och individuellt, som gör en väldigt aktiv sport. Bowling är en mer fysisk tävlingssport än vad många tror, speciellt för tjejer. Ett sätt att göra det lättare är att ta en lättare klot. Prova att komma och spela i hallen, för allt material finns redan i hallen. Så det är liksom bara att komma och testa och liksom tycker om det. Det är klart att vi ska fortsätta spela då, för att vi behöver mer tjejer som spelar bowling.